Hopp, hopp, älskar lekbusk stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp, hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Uggleungen hopp hopp. Hopp hopp tränar. Jippi! Hoppa! Hopp hopp hoppar i bollhavet. Hopp hopp! Hejsan! Hej hej! Letar du efter din kompis? Här är han! Han springer! Hack Hack har också hoppat i bollhavet. Nu leker fåglarna tillsammans. Vågor med bollar! Vad är det? Oh, Hack Hack! Titta Hack Hack, en överraskning! Oj! Överraskningen försvann. Hämta den, Hopp Hopp. Istället för en liten uggla som simmar i bollhavet är det en bollklump som simmar. Hack Hack letar också efter den orangea överraskningen. Vart tog den vägen? Små fåglar? De hittar den! Små fåglar, vet ni vad ni har hittat? En boll! Nej, det där är en boll. Hack Hack tror att det är en ballong. Ser det ut som en? Inte riktigt. Nej, en druva är liten och går att äta. Smaklig måltid. Tänk lite mer. Vad är det? Kom du på det, Hopp Hopp? Ugglan satte på plattan. Ett ägg! Just det, Hopp Hopp. Det är ett ägg. Och i det här ägget bodde det en fågelunge. Sen kläcktes fågelungen och växte upp. Fågelmamman sitter på ägget och sen kläcks det fågelungar ur äggen. Vart tog ert orangea ägg vägen? Hack Hack sitter på det. Man behöver inte sitta på leksaksägg. Det är något som låter där inne. Vi öppnar det. En båt! Ja, det var en båt gömd i leksaksägget. Vi sätter båten i vårt hav av bollar. Tut tut! Hack Hack blåser och båten rör sig. Vad är det där, små fåglar? Hopp hopp älskar lekbusk stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp.
hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Titt ut! Titt ut! Uggleungen hopp, hopp. Det ligger ett fiskespö på marken. Och det flyger fjärilar. Hack, hack, jagar den. Han vill fånga fjärilen. Hack, hack, se dig för. Akta! Oj då. Hur gick det? Det gick nog bra. Det här är ett fiskespö. Man kan fånga fiskar med det. Hack, hack vill fånga fjärilen med det. Titta noga. Var kan man hitta fisk? I bollhavet. I bollhavet finns det leksaksfiskar. Oj, hur fiskarna hoppar roligt. Ska fiska. Han kastar. Du fångade en fisk. Var kan du lägga den? I en hink. Det var en. Försök att fånga en till. Kasta. Och vänta. Och vänta. Oh, det nappar. Dra. Nu har du två. Ner i hinken. Hacka kastar en gång till. Kommer den inte? Vad har vi fångat? En anka. Vilken fångst! Hack, hack vill visa hopp, hopp. Hack, hack. Hej. Hej, hopp, hopp. Hack, hack tog med nya leksaker. En anka. Hopp, hopp. Vad letar du efter i lådan? En speldosa. Den ser ut som en sjö. Hack, hack trummar på den som en trumma. Inte så där. Hopp, hopp visar hur man ska leka med leksaken. Dra upp den. Så här. Ankmamman och ankungen snurrar till musiken.
Fåglarna dansar. Vilken rolig musikleksak. Hopp, hopp, älskar lekbus stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort, hopp, hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Titt ut! Titt ut! Uggleungen hopp, hopp. Det är morgon. Hackspetten Hackack kommer ut från sitt hus. Åh, en fjäril! Hackack, vad fin du är! Hej, hej! Vad är det där nere? Det är en kulram. Vill du leka med den? Kulorna snurrar runt. Kulramen ger ifrån sig ljud, som en skallra. Hur ska man använda kulramen? Vet du inte det? Åh, du kommer nog på något. Hackhack åker på kulramen, som en skateboard. Och snigen använder kulramen som en rutschkana. Hackhack vill också prova. Yippie! Var det roligt? Hackhack, vart är du på väg? Vill du åka på kulramen ner för en stor rutschkana? Det är farligt. Hej, hopp, hopp. Fort, rädda Hackhack. Oj då, hoppsan. Kulramen gick sönder. Massor med kulor. Men nu, fåglar, ska ni plocka upp dem. En. Två. Leta efter fler, fåglar. Fyra. Hackhack har hittat många kulor. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Bra gjort, Hackhack. Åh, kulorna är överallt. Trä upp dem på en tråd. Den är färdig. Hopp, hopp har trätt upp resten av kulorna på en tråd. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Och var är den tionde kulan? Den kanske är bakom granen. Hopp, hopp har hittat den tionde kulan. Va? Det har Hackhack också. Det där är ingen kula. Det är en snigel. Kulorna på tråden ser ut som en larv eller en mask. Kulor! Hopp,
Kulram! Nu är det dags att sätta tillbaks kulorna på kulramen. Nu kan ni räkna någonting. Bär till exempel. Hopp Hopp har ätit en jordgubbe. En. Hack Hack har två bär. Två. Ni fåglar är väldigt bra på att räkna. Hopp Hopp älskar lekbus och stoj. Att dansa och hoppa är skoj. Han flaxar så fort hopp hopp hopp. Och gömma sig kan han oj oj. Ugglungen hopp hopp. Hej hopp hopp. Hej hej. Vad är det där? Såpbubblor. Åh, ugglungen ska blåsa bubblor. Det fungerar. Bubblorna svävar uppåt. Bubblorna svävar väldigt högt. Högre än fjärilen. Hallå där, Hack Hack. Titta vad många bubblor. Tycker du om att spräcka dem? Hack Hack, fånga dem här. Hopp Hopp blåser fler bubblor och Hack Hack ska spräcka dem. Myggan har också sett bubblorna. Åh nej, den spräckte en bubbla. Och en till. Hackspetten Hack Hack vill inte alls leka med myggan. Har du någon plan, Hack Hack? En hov. Hackspetten tänker fånga myggan. Det är inte lätt, men det är kul. Myggan är väldigt smart. Hack Hack, kan du fånga den? Miss. Hack Hack, var försiktig. Åh, såpbubbelflaskan har vält. Den är tom. Det gör inget, Hack Hack. Hopp Hopp har en plan. Nu åker vi! Hackspetten och ugglan åker hem till Hopp Hopp. Och myggan flyger efter dem. Vatten! Tvål, bubblor. Ugglan verkar ha en plan. Han tänker göra en ny såpbubbelblandning. Vatten. Tvål. Hopp Hopp blandar tvål och vatten för att göra bubblor och ett sugrör. Ugglan blåser bubblor. Åh, titta vad stora de är.
Nu är det Hackhacks tur. Ta sugröret. Vilken jättebubbla! Myggan är tillbaka. Den lilla hackspetten kämpar för att fånga den. Har ni sett små fåglar? Bubblor! Massor av bubblor. Hack-Hack har upptäckt att han kan blåsa bubblor med nätet. Nu finns det så många att inte ens myggan kan spräcka alla. Oj, myggan verkar vara trött. Ska vi leka lite mer? Hopp, hopp, blåste en stor bubbla. Och Hack, Hack, blåste många små. Hopp, hopp, älskar lekbusstoj. Hopp, hopp. Och gömma sig kan han, oj, oj. Titt ut. Titt ut. Uggleungen hopp, hopp. Vio, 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 vio. Hej, hackspetten Hack, Hack. Hack-Hack leker att han är brandman. Han skyndar sig till ett larm. Han måste släcka en brand. Snälla, hjälp mig! Snälla, hjälp mig! Hej, hej! Hej! Brandmannen Hack-Hack är här för att hjälpa till. Hurra! De små fåglarna har släckt branden. Vilken spännande brandbil. Den har hjul. Men inga lysen. Ett skåp med verktyg. Men var är slangen? Ni kan fästa delar på den här brandbilen med magneter. Hopp, hopp ska leta efter dem. Han verkar ha hittat en sak. Och en sak till. Slang! Hopp, hopp sätter fast slangen. Och där är brandbilens stege. Myror, det är inte er stege. Hack-Hack skrämde myrorna och de sprang iväg. Och här är bilens lysen. Lyserna är på plats. Och stegen också. Och speglarna. Brandbilen är redo. Var brinner det? Hack-Hack, ring brandbilen. Oh, wee-oh, wee-oh, wee-oh.
Brandmannen Hack-Hack tar slangen och släcker elden. Du släckte den! Bra gjort! Men vart har Hopp-Hopp tagit vägen? Hopp-Hopp har också bestämt sig för att bli brandman. Han ska släcka branden vid rutschkanan. Han släckte den. Hopp-Hopp, sätt fast din blinkande lampa på brandbilen. Oj! Vart tar myrorna den tredje branden? Till myrstacken. Brinner myrstacken också? Brandmansfåglarna rycker ut på ännu ett larm. Hopp-Hopp! Branden är släckt! Bra gjort, små fåglar!